Hej! Jag heter Maria Arnholm och jag är landshövding i Kronoberg. Det blev jag den 1 februari. Och en av de allra första dagarna så fick jag frågan: skulle du vilja inviga Växjö Pride den 4 maj? Och jag sa självklart ja, det vill jag. Och jag vill gå i tåget också, det är väl ett tåg. Ja, den 9 maj på lördagen är det tåg, då ska jag gå med. Jag har så goda härliga minnen från de år jag har på olika sätt medverkat Pride Stockholm. Både i tåget men också i alla aktiviteter som finns runt omkring där. Men i år är det inget vanligt år. Och därför kommer inte jag måndag den 4 maj att stå på Speakers Corner på Storgatan och hålla ett invigningstal. Utan därför står jag här några dagar i förväg i residensets trädgård. Den 4 maj så kommer vi att hissa flaggan. Prideflaggan uppe på residensets tak, och den kommer att vaja där under hela veckan. Så vi ska göra vad vi kan från länsstyrelsens sida, och det vet jag att vi har gjort under många år, för att vara med och högtidlighålla Pride Växjö. Det är väldigt viktigt att högtidlighålla Prideveckan och att fira Pride i Växjö. Det är snart 10 år som det har skett här i Växjö. Och det har vuxit och kommit att bli en av de största Pride-festivalerna i Sverige. Över 10 000 människor, eller i alla fall uppemot 10 000, brukar samlas här från länet, från stan, här. Från alla olika typer av verksamheter. Näringslivet, civilsamhället, de olika offentliga institutionerna. Det här året kommer inte att träffas på det viset, men vi ska verkligen se till att högtidlighålla Pride Växjö i alla fall. Varje år i maj så samlas vi i Växjö för att visa kärlek och solidaritet och slå vakt om de mänskliga rättigheterna i Pride Växjö. I år är Pride Växjös tema Kom in, kom ut, kom hem. Ett väldigt fint tema tycker jag. Det handlar om allas ansvar, att alla människor ska komma in i samhället, komma in i gemenskapen. Det handlar om kampen för att få komma ut i sin familj, komma ut i sitt sammanhang, komma ut i arbetslivet och finnas med. Och kommer man in och kommer man ut så kommer man ju på sätt och vis också hem. Men jag vet att Växjö Pride också vill säga kom hem till de som är födda och uppvuxna i Växjö med omnejd i vårt län och som av olika skäl valde eller inte klarade att bo kvar här. Att man ska känna sig välkommen att komma hem till Växjö. Där det finns en community av människor. Där vi alla tillsammans är öppna och välkomnande. Jag vet att Pride Växjö har som tema över åren. Som sina signum frihet, kunskap och kärlek. Och det är ju viktigt att när man jobbar med hbtq-frågor så bygger man också det på kunskap och att vi alla lär oss mer. I Växjö har vi en statlig myndighet som heter Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor. Där jobbar man mycket med att bygga kunskap, till exempel om hbtq-personer. Och nyligen så har den myndigheten presenterat en liten rapport som handlar om hbtq-personer, unga hbtq-personer. Man har frågat många hundra runt om i Sverige för att få mer kunskap om hur de mår. Och det visar sig att unga hbtq-personer känner sig mer utanför, mår sämre och ofta avstår från saker de gärna skulle vilja göra för att de känner sig utanför. I en mycket högre utsträckning än andra unga. Jag tycker det är jätteviktigt att veta, och det är en av de allra viktigaste drivkrafterna till att säga kom in, kom ut och kom hem. Ingen människa ska behöva avstå från något som hen vill göra på grund av fördomar, elakhet och inskränkthet. Det är väldigt tråkigt att jag behöver inviga på det här viset. Att vi inte kan träffas och göra det här tillsammans. Men det är också väldigt viktigt att vi avstår. Vi ska se till att hålla inte social distans utan fysisk distans. Vi ska vara sociala tillsammans på alla de plattformar från telefon till sådana här Skype-konferenser vad det kan vara. Men det är fysisk distans det handlar om, inte social. Vi bryr oss om varandra, vi tar hand om varandra, vi håller kontakt med varandra. Och ett sätt att
Att ha social närhet, det är att engagera sig i Pride Växjö, även om det inte går på det vanliga sättet. Vi ska hissa flaggan. Vi ska bära märke. Vi har också, vill jag gärna visa, vi har också speciella tröjor där vi slår fast att vi på Länsstyrelsen gillar olika. Vi är rätt olika, men vi gillar varandra och vi vill slå ett slag för det under Växjö Pride. Sen vet jag att alla ni som hade som jag hade velat gå marschen på lördag den 9 maj, ni kan som en manifestation av att ni gärna hade gått hänga upp ett par skor på linor som kommer att finnas vid ingången till Linnéparken. Där kan man slänga upp sina skor och manifestera jag skulle ha gått. Och sen gör vi så här att vi lovar varandra att i maj 2021 då ses vi. Då ska vi ses på Speakers Corner och vi ska ses på en fantastisk Pride-parad en lördag i maj. Men nu gör vi det på ett annat sätt. Det kommer också bli jättebra och jag förklarar här med Pride Växjö 2020 för invigt.